Hejsan! Idag tänkte jag visa er en canvas i shabby chic-stil. Det började som ett kort, men slutade alltså som någonting man kan hänga på väggen. Och storleken är 6 inch gånger 6 inch och det är 15 gånger 15 cm. Om ni fortsätter titta så ser ni hur jag har gjort alltihopa. Thank you.
Thank you.